De är Jockes kompisar, allihopa runt omkring honom där på festen. Och ändå så känner han sig så totalt utanför. Han sitter mitt i allt det som sker och det enda han upplever är en bottenlös ensamhet. För hundrade gången. Det börjar med att han plötsligt liksom inte förstod de sociala koderna, vilka ord man skulle säga för att vara med. Som om de alla var med i en pjäs, som alla verkar ha fått manus till utom han. De sista två timmarna hade han suttit tyst. På vägen hem växer klumpen i halsen. Vad fan är det för fel på honom? Han hade försökt ta upp saken, hur han kände, med Mattias. Men Mattias hade inte fattat någonting, typ skrattat lite åt honom. Så han är ett jävla UFO, det finns inget annat sätt att se på saken. Och ju mer han tänker på det, desto tydligare blir det att han faktiskt inte har någon som förstår honom. Det är inte bara Mattias, utan de flesta av hans så kallade vänner bara viftar bort honom när han nämner sina nojor och sin ångest. Så här ser riktig ensamhet ut. Mitt bland glada och skrattande människor, flera som du har känt i hela ditt liv. I minnesflasharna som Jocke får nu ser de ut som hyenor. Dräglande, högljudda, stora käftar och små öron. Bara sändare, inga mottagare, ingen som lyssnade. Någonting dör inom honom. Han vill inte vara med mer. Det här måste få ett slut. Den som går in i en återvändsgränd som Jocke behöver hjälp att hitta ut. Och på mind.se så finns det många tips på hur man kan hantera sina känslor och sina tankar. Hjälp Mind att hjälpa fler som har hamnat i mörker. Du kan dela den här luckan, swisha ett belopp eller anmäl dig och bli volontär.